Christian Engström. Tack, herr talman. Jag håller helt med rapportören fru Lyotard om att gammaldags och omoderna könsstereotyper, det är någonting dåligt som borde elimineras eftersom det låser fast både män och kvinnor i roller som kanske inte passar just dem som individer. Målet måste vara ett samhälle där varje individ är fri att vara sig själv, vare sig hon är man eller kvinna. Men jag kommer ändå rösta nej till den här rapporten på grund av vad den innehåller. I artikel 17 så ber man om ett förbud mot all form av pornografi i media. Det tycker inte jag är acceptabelt. Jag ser pornografi, jag ser inget negativt med det. Det är en populär form av underhållning och det ska var och en vara fri att bestämma själv. Och ännu värre blir det om man tittar på artikel 14 som säger hur det ska förbjudas. Ja, då är det internetoperatörerna som ska tvingas eller pressas eller uppmanas att skriva på en frivillig stadga. Det är precis samma mekanism som i ACTA-avtalet som det här parlamentet sa nej till. Och vi bör säga nej till den här resolutionen också, fastän målet med den är gott.